Första pausen, dag 1C. Peter Svartling, du är med. Hur går det? Ja, det är stabilt. Ja. Vad har du stacken? 23,1, så det är 3100 mer vi börjar med. Haft lite bara dalbana mellan 22 och 28 ungefär. Mm. Bra bord, mycket action, kul. Ja. Spelar mycket händer. Okej, okay, någon du känner igen från tidigare, några svenska? Nej, men Micke Turus kom först och satt sig till vänster om mig. Jag på, nej! Men han hade sett fel, så han satt på bordet bredvid mig. Det är ja, vad skönt att börja med en good luck alltså. Ja, verkligen. Nu kan det bara gå bättre. Ja, det är bra. Ja, men in och kör nu då, så ses vi nästa pass. Nej. Lycka till.